Strandberg på språng. Han får in den mot Anil Khadin. Och läget kommer för Simon Gustafsson som skjuter rätt. Och det är så vackert. Och det är så iskallt av denne spelare. Denne store, store talang som blomstrar i årets allsvenska. Och som inte var alls med i matchen i den första halvleken. Men som får inleda den andra. Med att frälsa Häcken och Peter Gerhardsson med att kyligt slå in 1-1. Hans femte allsvenska mål för säsongen. Ja, han kollar Strandberg. En och en halv minut har varit på planen. Två gånger han var inne redan bakom Göteborgs backlinje. I det här fallet söker han Khabir. Khabir missar, släpper bollen. Och den lilla, lilla pausfinten från Gustafsson. Den är värd han tre pengar. Han har gjort fem mål i år. Han gjorde två mål i fjol. Det finns helt klart olika typer av genombrott. För det här är något alldeles speciellt som vi ser den här säsongen. Enligt agenten så finns det lag på den övre halvan av Serie A som är ute efter den här ynglingens signatur. Jag tror att vi har Simon Gustafsson med oss, och då undrar jag, Simon, varför är du så arg och frustrerad där ute? Nej, det är jag inte. Ja, nej, men han skjuter armbågar i ryggen, jag är inte med liksom, och jag säger en elak sak liksom, och då blir jag varnad. Men jag ska ju tydligen inte lägga fokus på domaren, så jag gör inte det. Men Simon, just det att du får väl räkna med att motståndarna tar dig väldigt hårt. Är det här inte någonting som du får hantera, så att säga? Ja, absolut, men vad fan, det kan inte vara liksom one way show, utan jag måste ju få stå upp för mig själv liksom. Det kan inte bli ett offer på planen, och då tycker jag att vi liksom, både ni som ser och domaren, ska ha lite förståelse liksom. När du har fått tre armbågar i nacken så kan du inte bara stå upp och le och ta i handen med killen som gör det, utan man får ha lite balls och stå upp för sig själv.